Bueno, primero que todo, muy buenas tardes a todos y mi agradecimiento por la posibilidad de compartir este tiempo con ustedes y conversar un poco. Först och främst så vill jag tacka alla för att jag får vara här idag och prata med er. Este es un saludo de Año Nuevo porque no nos habíamos encontrado desde que empezó el año. Pero también es un agradecimiento, una oportunidad para agradecer todo el trabajo que desarrollaron durante el año 2021. Det här är både en nyårshälsning och en vilja att tacka er för det arbete som vi har gjort under 2021. Particularmente en Estocolmo, yo tendría que decir que este año 2021 llevó un despliegue importante, por ejemplo, en el trabajo a favor de Cuba, en lo que fueron las caravanas de rechazo al bloqueo. Framförallt så vill jag lyfta fram det arbete som har gjorts i Stockholm som gäller arbetet för Kuba och arbetet med de här manifestationer under året. Y estas caravanas yo creo que nos dejaron una muy buena experiencia de trabajo conjunto, de la solidaridad con los cubanos residentes, pero también fue la oportunidad del año 2021 de mostrar de diversas maneras la actividad de la asociación, particularmente de la filial de Estocolmo, con otras muchas actividades y declaraciones que desde las redes se realizaron. Arbetet under året har ju varit en utmärkt erfarenhet för det solidariska arbetet, framförallt också samarbetet med kubaner och Kuba, de som bor i Sverige, och också då för att visa upp arbetet. Y no puedo dejar de mencionar, por supuesto, la contribución a través de la campaña para la recolección de 1 millón de jeringuillas, que fue realmente un aporte muy importante para todo el proceso de vacunación en Cuba. Därför vill jag lyfta fram det bidrag som föreningen i Stockholm har gjort för att samla ihop pengar till kanyler på Kuba som har bidragit till möjligheten för kubanerna att bli vaccinerade. Y quiero enfatizar en un punto que fue esencial en el año 2021 y que sigue siendo un punto clave para Cuba en el año 2022 y para el cual contamos como siempre con su apoyo solidario, que es la batalla contra el bloqueo. Sist vill jag ändå säga att en otroligt viktig del i det här arbetet har varit arbetet mot blockaden mot Kuba under 2021 och att det också ska vara en fortsättning under 2022. La votación en contra del bloqueo en Naciones Unidas fue aplastante y en ese 76 periodos de sesiones, incluso altos mandatarios y presidentes se pronunciaron en sus discursos de manera explícita pidiendo el fin del bloqueo y manifestando su objeción a esta política. Under året så har det även varit en omröstning i FN och mot blockaden mot Kuba, och där var det många statsledare som ändå uttryckte då ett önskemål att detta skulle få slut. Y yo hago esta mención porque un discurso de un alto mandatario en las Naciones Unidas solo lleva dentro los aspectos esenciales para su país. Y eso significó que para 35 mandatarios el tema del bloqueo a Cuba fue un tema esencial. Saquemos de ahí la importancia que realmente se le concede. Så viktigt är det här att det var så många statschefer som faktiskt uttryckte en vilja att blockaden skulle vara slut, är att det här är en viktig fråga för dem och deras länder. Och därför så är det ännu viktigare för Kuba att man har ett sådant stöd. Este 3 de febrero se cumplieron 60 años de la proclamación
del bloqueo contra Cuba. 60 años de resistencia y 60 años de lucha. Den 3 februari så blev det då 60 år sedan USA påbörjade sin blockad mot Kuba. Det har varit 60 år av kamp. Y en abril volverá Cuba una vez más a presentar su resolución en contra del bloqueo y a llamar a la comunidad internacional a dar su apoyo. Och i april så kommer Kuba ytterligare en gång att presentera ett förslag att stoppa den här blockaden, så att det är FN menar. Ja. Y es que la vida sigue demostrando cada día que el bloqueo no es algo abstracto, que el bloqueo es algo que afecta día por día a cada cubano en Cuba. Yo nací hace 52 años. En 1970 nací con el bloqueo. Mi hija tiene 30 años, mi hijo tiene 19 y nacieron y han vivido con el bloqueo. Mi nieta va a cumplir 3 años y también ha vivido una vida con el bloqueo. Pero estamos seguros que esto parará y seguirán naciendo cubanos. Y si hay bloqueo, aguantaremos el bloqueo y lo echaremos abajo. Wow. Blockaden på Kuba är ingenting som är abstrakt för oss på Kuba, utan det här är någonting som påverkar oss dag för dag. Jag själv, säger då ambassadören, jag är född 1970. Jag har levt hela mitt liv med en blockad. Det har mina barn också gjort. De är 30 och 19 år gamla och nu är mitt barnbarn. Men jag är helt övertygad om att detta kommer att ta slut. Och är det så att det fortsätter så kommer vi kubaner att fortsätta kampen mot den här blockaden. Y para que sensibilicemos al mundo y el bloqueo caiga, es esencial el trabajo que ustedes han estado haciendo. Y de aquí al mes de abril será muy importante todo lo que nosotros podamos hacer. Será muy importante que tengamos el tema vivo. Recientemente, el 30 de enero, se volvieron a efectuar caravanas. Se siguen haciendo acciones en Cuba y fuera de Cuba. Fram till april, när det här nya förslaget ska tas upp i FN igen, så är det viktigt att vi fortsätter arbetet, fortsätter kampen mot blockaden. Allt vi gör, det är viktigt. Allt som handlar om det här ämnet om att arbeta mot blockaden är viktigt. Empieza un año nuevo y el enemigo empieza a generar nuevas campañas contra Cuba. Seguramente ya han estado viendo cómo en las redes empiezan a mentir en relación con los procesos judiciales que se están llevando a cabo hacia quienes violaron la ley y provocaron disturbios el 11 de julio. Vi har påbörjat ett nytt år och fienden fortsätter att ljuga kring verkligheten. De har satt igång nya kampanjer på nätet också. Framförallt så ljuger man kring de här olika juridiska processer som har liksom påbörjats mot de här personerna som var med mot de här kroppsliga manifestationerna på Kuba förra året. Y yo los invitaría, aunque sé que muchos ya deben haberlo hecho, a leer un artículo que publicó el Granma el día 3 de febrero, que se llama ¿Qué ha sucedido con los procesos penales? Y es un artículo muy claro donde se explica exactamente cómo son los procesos judiciales y penales en nuestro país. Jag föreslår att ni tar del av en artikel som publicerades i Granma den 3 februari som heter Vad har hänt kring de här juridiska processerna? Där man också då för upp en del problematik kring alltså mot det som i övrigt kommenteras kring det som har hänt i Kuba. Pero les voy a destacar 2 elementos que son claves y que todos debemos conocer. Lo primero es que en Cuba la edad mínima de responsabilidad penal son los 16 años. Ningún niño en Cuba
es procesado legalmente. Esa es la edad jurídica. Hon vill också tydliggöra att straffåldern på Kuba är 16 år. Så det är verkligen så att det är inga barn som är under juridiska processer, utan det är personer som är 16 år och äldre. Y que incluso los jóvenes entre 16 y 20 años de edad tienen una protección especial ante la ley justamente por la edad que tienen, porque son personas muy jóvenes. Dessutom är det så att personer som är mellan 16 och 20 år, de har ett särskilt skydd i lagen vid den här typen av processer. Incluso para aquellos que han cometido actos delictivos, la ley suele mirarlos con la visión siempre de corregir conductas, de educar y no simplemente de penalizar. Och vad gäller just brott begångna av personer och unga personer, så tar lagen också hänsyn till åldern och har en inriktning till att styra och hjälpa till och bilda, inte bara straffa. Y es importante que nosotros logremos cortar esa cadena de mentiras y cortar esa idea que trata de hacer ver que el pueblo cubano fueron esas personas que salieron a la calle, porque no es la mayoría del pueblo. Pero no vemos que nadie hable de cómo hace apenas una semana la juventud cubana salió a las calles en una marcha de las antorchas en todas las provincias para demostrar no solo su apoyo a la revolución, sino también su apoyo a las ideas martianas que nos guían. Det är viktigt att vi kommer ihåg att vi måste stoppa de lögner som sprids om Kuba. Det var inte det kubanska folket som var på gatorna och manifesterade sig förra året. Utan det var inte hela folket som var ute på gatorna. Och det fanns då för en vecka sedan så var det då ett fackeltåg som ungdomar genomförde alltså flera städer på Kuba, där man också manifesterat sig för positivt för Kuba. Y hay que ver las imágenes de lo que es un verdadero país donde el presidente se puede dar literalmente un baño de juventud, porque caminó con los jóvenes por las calles de La Habana y no tenía que ir acompañado ni por armas de fuego ni por armas largas, porque es que su pueblo y su propia juventud lo protegen. För att det inte är på det sättet som pressen försöker ge bild av, så var det så att presidenten har också då varit tillsammans med ungdomarna som har manifesterat sig, som har gått den här fackeltåget tillsammans med dem. Och det har han gjort utan någon typ av särskilt skydd, utan det, alltså är man ute på det sättet då är statschef utan skydd bland ungdomar, så betyder det ganska mycket hur det här samhället ser ut. Y es ese pueblo cubano el que se apresta ahora a debatir y a aprobar en consulta popular y referendo el proyecto de Código de Familias, una nueva ley que realmente cambiará en mucho, en positivo, el sentido de protección a las familias. Om att det kommer en förändring i familjelagstiftningen snart. Och det är också ett bevis för att man vill ta tag i den problematik som ändå finns på Kuba. Och där arbetar man aktivt med den här typen av frågor. Och det ska bli en referendum. Ja, just det. Det ska bli, man ska ta upp den här frågan om den nya familjelagstiftningen i en folkomröstning. Y estamos hablando de inclusión y no de tolerancia. Inclusión que significa todos juntos. Estamos hablando de diversidad de familias,
de respeto a esa diversidad y reconocimiento y protección de sus derechos. De eso estamos hablando. Det handlar om den här nya lagstiftningen, det handlar om inkludering och tolerans. Inkludering, inte tolerans, och diversitet också vad det gäller familjeval och så vidare. Respekt för hur man kan leva sina liv. De protección de los derechos humanos con un sentido amplio, como protegemos los derechos humanos cuando vacunamos a toda la población cubana con las vacunas que nosotros mismos estamos produciendo. Det handlar om att stärka de mänskliga rättigheterna i Kuba brett, ännu mer brett, exempelvis genom att vi också vaccinerar hela befolkningen. Tenemos 34 millones de dosis que se han inoculado a nuestra población. Kuba har 34 miljoner vacciner fram till idag till befolkningen. De nuestras propias vacunas contra el COVID. Eso significa que el 88% de la población cubana ya está inmunizada. Det är alltså de pratar om att det är de egna vaccinerna som de har använt sig av, och 88% av befolkningen är vaccinerade. Y yo soy quienes los aplaudo a ustedes porque eso ha sido posible, entre otras cosas, por esas jeringuillas que ustedes tan arduamente trabajaron y recolectaron durante el año pasado. Gracias. Tack för att just den här föreningen hjälpte till och gjorde en insamling så att man kunde köpa in en sändare till Kuba. Entonces, bueno, tendría que decirles que no me voy a extender más, pero sí quiero mencionar que ayer se cumplieron 60 años de la segunda declaración de La Habana. Jag vill inte förlänga den här dagen, men vill också ta upp att igår så var det 60 år sedan den här 60 aniversario de la segunda declaración de La Habana. Declaración de La Habana. Que fue la reafirmación del carácter socialista y latinoamericanista de nuestra revolución. Para Cuba y América Latina. Entonces fueron 60 años de lucha de pueblo, 60 años contra el bloqueo, 60 años contando con el apoyo de los amigos, y tenemos para muchos años más, porque revolución hay para rato. Así que muchas gracias a todos. Det är 60 år av kamp, det är 60 år som vi har kämpat mot blockaden, men det är också 60 år där vi har haft alla dessa vänner som har hjälpt oss i det här, och det är 60 år av revolution. Ja. Gracias. Este año, con fuerza, con espíritu, seguimos todos adelante, que tendremos nuevas victorias. Si no han podido hasta ahora, no van a poder con nosotros. Gracias a ustedes por el apoyo.